Tjuren vid hornen, får gamen på kornen. Sen så tar du turen upp runt Hornborgasjön. Om du vill ha något gjort, bit ihop och gör det fort. Inte hjälper gnäll och suck och pust och stön. Kan vi inte stanna snart? Vi måste använda hela dagen. Du vet, annars kommer det ta så lång tid att när vi har kommit fram så har du fått skägg. Du då? Ja, jag ligger väl i jorden och räknar maskar. Vem ska jag vara med då? Ja, men du har ditt skägg att leka med. Jag vill inte ha skägg. Varför inte då? Du vet, det är jättekäckt om du inte har någon servett. Eller om du vill att en grävling ska flytta in. Är det om någon snarkar så kan man stoppa det i örat. Ja, det kan man. Jag satsar rubbet allt jag har. Bunk! Wow! Men då måste det ju vara bra. Jag lägger mig. Bums pannkaka. Det gör inte jag. Jag synar dig och höjer med $500. No. $500. Ja. Vi har inte så mycket. Vad har du, brorsan? Det där är ju skitbra! Jag vet. Ja, men det där kan du ju inte lägga ner. Jag vet. Ja, hej. Ja, hej, hallå. Jag bara undrar om det är någon som skulle kunna låna ut en liten slant. Inte? $500. Nej. Vi gör så här. Stöt in Donavans del. Skriv ett skuldbrev på resten. Ja, kör till. Ja, tack. Se här. Nej, hur mycket var det då? Vad kallar du det? 500, nej 490, 480, 490. $370. Ja. Ja, bra. Ja, tack. Jag ska se. Pete. Jag synar. Kåk! 3 sexor, 2 S. Bada boom! Som ett smäck! Jag har en kåk jag med. 5. 3 S. Ja. Ja, det är ju bättre. Ja, det är det. Ja, när vill du ha resten av stålarna då? Jag får fundera på det. Bra. Ner i kistan, Peggy. Kan vi inte stanna? Det är nog ingen fara, men ner i kistan. Hoppskutt!
behöver din häst. Jag behöver också min häst. Du får en chans till. Jag behöver din häst. Tror du verkligen... Karo? Karo? Karo! Luspanka igen. Och nu ligger vi till och med på minus. Ja. Minus $370. Tänk om det varit vi som suttit på 3S och 2 5-er. Fast 2S och 3 6 är faktiskt också ganska bra. Ja. Det var nära. Japp. Godnatt. Godnatt. Han hade 3S, vi hade 2. Jag vet. Det var osins. Han hade 3S, vi 2S. Jag vet, du behöver inte tjata om mig. Men fattar du inte? Han hade 3S och vi hade 2S. Det blir 5S! Ja, men jag är väl inte korkad? 2 plus 3 är 5, jag vet. Det finns bara 4 i en kortlek. Han fuskade! Jack Daniels är en fuskande skit. En fuskande svinhund! En koblaje-fuskis. En träskunk! En rövstjärt. Fast vi fuskade ju vi med. Ja, det är sant. Jag fick en av dina 6er. Godnatt brorsan. Godnatt, brorsan.
trauma. Nu sitter vi verkligen i skiten. Ja, igen. Jag vet inte vad vi ska göra. Måste du alltid prata om så tråkiga saker? Det gör jag väl inte. Gör det ju! Okej. Vad blir en hund som sväljer en linjal? En hund kan väl inte svälja en linjal? Ja, den får inte plats. Ja, den får plats i den här hunden, okej? Är det en tax eller? Vad snackar du om? Ja, i en tax kanske den får plats. Skitsamma vad det är för typ av hund. Vad blir en hund som sväljer en linjal? Men om den inte kan svälja linjalen, då blir det bara en hund som har försökt svälja en linjal men som inte har lyckats. Vad blir en tax som sväljer en linjal? Ja, det blir väl en tax med en linjal i magen? Mätt. Mätt. Ja, mätt. Då kan den ju inte ha varit särskilt hungrig från början. Jag fattar inte, den blir mätt. Det är roligt. Mätt på en linjal. Om du hade sagt att den precis hade käkat, då hade jag kanske listat ut det. Den blir mätt. Ja, du sa det.
blir det för något? Svampstuvning. Vad gott! Ska du ha ihjäl mig? Nej, det hade jag inte tänkt. Det här är flugsvamp. Nej du! Det är inte en endaste fluga på den här. Det är flugsvamp. Det är ju champinjon! Flugsvamp! Champinjon! Flugsvamp! Champinjon! Flugsvamp! Champinjon! Smaka på den då! Ja, det tänker jag göra! Gör det då! Ja, det var flugsvamp. Sa ju det. Det är säkert Jack Daniels som vill ha sina pengar. Men vi har ju inga pengar. Vi är inte hemma! Vad blek hon är. Ser inte alls bra ut. Vad är det för fel på henne? Hur ska jag kunna veta det? Hon säger ju inget. Hon kanske är hungrig. Vad äter barn? Fråga henne. Vad äter du? Hon kanske är död. Hon kanske inte fattar. Du vet, man brukar ju snacka lite speciellt med ungar. Just det! Är du hungrig, lilla Kickan? Vill du ha en banan? Eller ett äpple? Jag har ont i magen. Har du ont i magen? Du! Då är det mjölk som gäller. Det är en naturlig buffert. Vadå naturlig buffert? Jag vet inte. Men jag har läst det, så är det. Bara för att någon har skrivit ner det betyder det inte att det är sant. Nej. Vad ska vi ge henne då? Vill du ha mjölk, lilla Kickan? Kalla mig inte lilla Kickan. Nähä. Ja, vad heter du då? Peggy. Ja, Peggy, ska du ha mjölk eller? Ja, det ska jag. Ja. Hämta mjölken. Va? Jag? Varför ska jag? Det kan väl lika gärna du göra? Ja, det var ju din idé. Jaha, okej. Ja, så om du får en idé att gå på dass, är det du som går då? Ja. Okej då. Vad heter du mer än Peggy då? Olsen. Peggy Olsen. Vad heter ni då? Pistol Pete. Donovan Dunka Dunka. Ja, du hade något annat namn som var schysst. Donovan Doobie Doobie. Nej, det var nog mer... Jack! Hämta revolverna! Vänta här. Det var ju din idé. Skärp dig! Ta upp revolverna! Bröderna Humperdinck! Jag ser att ni är hemma. Hur kan du se det? Det lyser i fönstren. Vilka nötter. Bröderna Humperdinck! Jag vet att ni inte har några pengar. Så jag har sålt er skuld. Hör ni mig? Jag har fått mina pengar. Ni behöver inte vara oroliga för mig längre. Vad sa han? Han sa att han har sålt skulden. Så vi behöver inte oroa oss för honom mer. Vad skönt!
Vem har du sålt den till? El Quejo. Vem är El Quejo? Vet du inte vem El Quejo är? Har du aldrig hört talas om El Quejo? Mannen, myten, mördaren. Han är så ond att det knappt är säkert att han finns. Han köper upp folks skulder. Och tvingar dem att betala. Med ränta. Och om man inte betalar, då knockar han en. Och sen så klipper han av ett finger. Kommer tillbaka en gång i veckan tills man betalar. Eller tills fingrarna är slut. Usch. Och nu kommer han efter oss. Du kommer gilla Kate. Hon äger en salon i High Chaparral. Ja, hon är snäll. Inte hon elak i alla fall. För det mesta alltså. För det mesta. Mot oss. Ja, hon gillar oss. Andra kan hon vara lite rak mot. Kan inte jag vara med er istället? Nej du. Vi måste ju få tag på pengar illa kvickt. Innan El Quejo tar oss. Ja, och då kan vi inte ha en unge släpande efter oss. Nej, hur skulle det se ut? Bankrånarna Pistol Pete, Donovan Dunka Dunka och Peggy Olsen. Rånar ni banker? Man får väl inte råna banker? Nej, det är lite dumt. Ja, fast vi är inte så dumma för vi har aldrig haft ihjäl någon. Hur många banker har ni rånat? Snackar vi lyckats eller försökt? Försök. Ja, det är väl en 10-11 stycken kanske. Och lyckats? Titta! En brun ko. Vadå? Otroligt. En brun. Hej Lorena! Tjena! Hur är det med kärran idag? Ja, det är lugnt. Ja. Hon är rätt glad idag. Ja, skönt. Är hon i krokarna? Jag vet faktiskt inte. Men hur jäkla dum får man vara? Kate! Du har en sak! Vem? Bröderna Humperdinck! Pistol Pete. Donovan Dunka Dunka. Hej Kate! Hej Kate. Och vad vill ni? Vi har ett affärsförslag. Jaha, och förslaget är? Den här lilla cowboyen. En fantastiskt duktig liten flicka det här. Du, hon kan göra allt möjligt. Hon kan plocka disk. Hon kan städa. Hon kan tvätta. Och dricka mjölk. Hon är bra på att laga mat. Hon är tålmodig, Kate. Och hon är inte rädd för dig med hårdhandskarna när det så krävs. Hon kan bli din Kate för bara $100. $100? Hyra förstås. Ja, vi vill ju ha tillbaka henne efter några månader. Ja, vad heter du lilla vän? Peggy. Olsen. Har jag frågat dig kanske? Förlåt.
$30 och det blir inte tal om någon hyra. Är hon min så är hon min. Ja, nej. Fast då vill vi nog ha $50. $30 eller inget. Nå? Ja, jag är ledsen Peggy, vi måste ta emot alla pengar vi kan få. Vi ses nog snart ändå. Lorena, betala herrarna. Jajamän. Och nu är du min. Bara min. När du tycker att det är rent så knackar du på dörren. Gör om igen. Men gör om. Vi har så att säga ångrat oss, Lorena. Ja, vi vill ha tillbaka Peggy. Oj då. Kate blir inte glad. Vi betalar tillbaka det dubbla såklart. Men vi har ju inga pengar. Nej, just det, vi har ju inte det. Vi betalar tillbaka pengarna och så kan vi jobba i disken några månader. Jag ska prata med henne, men hoppas inte för mycket. Tack Lorena. Tack. Ingen fara. Du får göra om det igen. Nej, nu är det faktiskt rent. Känner du inte att det stinker här inne? Det luktar av din svett. Du får göra rent dig själv. Och sen får du göra om alltihopa. Igen. Men vattnet är smutsigt. Det är i alla fall renare än en snorunge som du. Nu gör du om det. Peggy! Era jäkla skitstövlar! Au! En sak som ni har riktigt klart för er. Jag är inte till salu! Förlåt, det var dumt av oss. Ja, det var det. Förlåt, det var dumt av oss. Förlåt, det var dumt av oss. Jag är med nu. Va? Är det sant? Ja, men det var ju vad vi tänkte!
Fast om du ska vara med oss så måste du nog byta namn. Jag vet! Pang Pang Peggy! Jag är Peggy Ray. Peggy Ray, det är inte dumt det. Nej, det är ju grymt! Om du är Peggy Ray, då kan jag vara Donovan Dunka dig! Peggy Ray, det är bra. Vad är det som har hänt? Det var i morse. Jag vaknade och då låg han där. Skjuten! Sköts han i sängen? Och du låg bredvid? Och du hörde ingenting? Nej, för jag sover med öronproppar eftersom Abel snarkar så. Åh, hans små söta snarkningar. Ja, så du såg alltså inte vem det var? Det var han. Vem? Det var Melkiecho. Såg du honom? Nej. Men igår så frågade jag Abel var han varit. Och han sa att han bara varit ute och ridit. Men vet ni? Han hade en bula i pannan. Och hans ena lillfinger var borta. Hade Melkiecho snott hans lillfinger? Varför åkte ni inte till doktorn? Ja, men vi skulle det idag. Men det gick ju inte för han var redan död. Melkiecho är bara en myt. Han finns inte på riktigt. Jo, men det var visst han. Det måste vara han. Fingret var ju borta. Nej. Det är bara en myt. Det är det jag säger. Det är bara en myt. Sheriff Bronco, jag har bud till dig från guvernören. Middag på lördag. Ta det som ett ja. Vad står det då? Ja, får vi se då. Det är Melkiecho! Han finns på riktigt. Och han är i stan. Vi behöver pengar, illa bums. Vad är närmaste bank som inte har rånat? Det finns ju den där i Mexiko. Kan ni inte gå tillbaka till samma? Nej, det kan vi inte. Varför? För att det är pinsamt. De står alltid där. Nå, är det inte bröderna Humperdinck? Vad rädda vi blir. Har inte våra pengar. De driver med en. Måste vi råna den då? Ja, men då är det. Vi kanske bara kan gå dit och säga hej. Hej, skulle vi kunna få alla era pengar? Ja, men det kan ni visst få. Här har ni alla mina pengar. Ja, men det låter ju jättelätt! Nej, du var ironisk nu. Ni stjäl pengarna. En kupp. En kupp. En kupp. En kopp. En kupp. En kupp. En kupp. Jaha, en kupp! Vad är det? Det är när man snor massor av pengar. Det är bra! Hur gör vi det då? Man kanske kan ta sig in från taket på något sätt. Eller borra sig in bakifrån. Eller vi gräver en tunnel! Vi gräver härifrån till banken. Ja, det är rätt långt. Inte ett ord till. Jag hatar när folk säger att det inte går. Jag varnar dig. Det går inte. Jag blir tokig! Man kanske kan lura nyckeln av bankiren på något sätt. Alltså låtsas som man är en häst eller komma in, få dem att somna eller klä sig. Det går inte gräva, det är skitjobbigt. Så är det. Från något annat då? Som vad då? Ett tåg? Är du tokig? Då kan vi bli överkörda. En diligensvagn då? Skulle vi sjunka så lågt, råna diligensvagn, då kan man lika gärna göra överfall i skogen och sno folks hästar. Vad gör vi?
Klappa henne. Va? Klappa henne. Så ja. Man får gråta. Ska vi göra något kul? Ja! Det är alltid vi när vi är ledsna. Kolla in det här nu då. Du missar. Nej. Jo, det gör du alltid. Så är det. Flytta på det. Tusan! Jag fick i alla fall iväg mitt skott. Ja, det fick jag med. Wow! Ja, även småttingar kan väl ha tur ibland, antar jag. Jag vet, vi ska råna banken. Säg inget dumt nu. Som vad då? Ja, som något som skulle kunna avslöja planen. Va? Skulle jag? Ja. Det skulle jag. Åh, vad nervös jag blev nu. Hur ska jag göra för att inte säga något dumt? Säg inget alls. Det är bra. Alltså, ett kuvert. Men det är en låda, Assar. Det är en låda, Assar. Du ställer vid tavlan. Men, är det inte bröderna Humperdinck? Är ni här för att råna mig? Nej, vi... Åh nej, ta inte mina pengar! Vi vill sätta in pengar, det är det vi vill göra. Jag kommer ihåg att valvet, det låser sig automatiskt. Ja. Ja, så att ni inte blir inlåsta. som förra gången. Men vi vill ju sätta in pengar! Va? Vi vill sätta in pengar. Jaha, hur mycket då? Ja, en kista. Jag vet inte riktigt hur mycket som är. Ni vet inte? Så alltså ni sätter in en kista här och så om det kanske skulle försvinna några sedlar då skulle inte ni skulle inte Märka något? Nej, det stämmer bra. Ja. Nej, men då så. Den här vägen då. Vi ska bära, Assar. Du är en idiot, Assar. Du är dum i huvudet. Knäppskalle. Ja, sätt ner. Jaha, här ligger du, ja. Har du någonting att berätta för mig? Va? Nässå, inte? Nej. Ja. Ska vi lyfta upp
och gå in. Ja. Ja, tack. Du är en imbecill, Assar. Förstår du vad det betyder? Imbecill. Förstår du någonsin vad jag säger? Förstår du vad livet innebär? Vi har ångrat oss. Ångrat er? Men jag har ju inte hunnit... Vi tar hellre pengarna i madrassen. Ja, i madrassen. Nej, men det blir ju väldigt knöligt då. Är ni säkra på det? Ja, sover man dåligt då blir man lätt grinig. Langa över kistan. Nej! Va? Ja, vadå nej? Det finns en uttagningsavgift. Vadå avgift? Det här är det värsta jag har hört. Ja, men det finns en avgift för att ta ut pengarna. Varför då? Ja, men det innefattar arbete. Om alla skulle komma hit och ta ut sina pengar hela tiden. Vadå för arbete? Ja, men pappersarbete. Ja, dessutom var det ganska jobbigt att bära runt på den där kistan. Ja, man kan faktiskt sträcka sig i ryggen. Ja, så det är en försäkringsavgift. Ja, så slipper ni stå för doktorsbesöket om jag skulle få ryggskott. Hörru du! Din utsugande igel, inte ska väl vi betala extra för att du ska utföra ditt jobb? Jo. Nej! Jäkla igelkott! Igel. När iglar suger blod som han suger pengar från oss. Ja, men igelkottar suger väl också? På vad då? Kottar. Ja, hur mycket? Hur mycket har du? $30. Assar. Ska bära. Skrattar bäst. De skrattar sist. Pengarna då? Vart är pengarna? Jag hann inte. Han inte? Han inte? Hur lång tid tar det att ta en näve pengar? Så lång tid! Jag hann inte. Hörru du Pyttepit. Pistol Pete. Pyttepit. Pistol Pete. Har du gjort en tjuv av henne? Nej, det har jag verkligen inte gjort. Nej, det var hennes idé. För du mag att skälla på henne när hon räddade mig. Men det var väl vi som räddade dig? Hon var bunden. Bunden? Varför då? I kaffe så berättar jag. Det finns en belöning på $1000 för den som fångar El Quejo. Ja. Att du vill ha de pengarna. Han trodde att jag visste något du inte berättade. Om vad då? Om El Quejo. Och hur han mördade Abel. Vill du ha en sockerbit? Ja, tack. En eller två? En. Eller ta 2. Kan man få 3? Finns det då? Vadå?
Någonting du inte berättar. Nej. Varför skulle du göra det? Hon ljuger. Vet du vad? Det tror jag också. En ljugerpotta! Och dig gav jag 3 sockerbitar. Lovar! Varför skulle jag dölja någonting? Jag vet att hon är här. Vem då? Peggy. Rataxes har spårat henne hit och Rataxes har aldrig fel. Ja, fast nu har han nog det, för Peggy är inte här. Snacka inte skit. Jag kommer att stå här och skjuta tills hon kommer ut eller tills huset ramlar ner över er. Ja, men hur ska hon kunna komma ut när hon inte är här? Det var då själva. Spring snabbast du kan, Peggy. Ta dig över ån för att förvirra hunden och så springer du långt bort. Och så kommer du tillbaka förrän imorgon. Ta hand om dig. Vad väntar du på? Spring iväg nu då! Min mamma, min pappa. Peggy! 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 Hon kanske stack. Precis som Tina. Tror du myror sticker från sin stack ibland? Om de har en galen massmördare efter sig. En myrslok. En elak myrslok som klipper deras fingrar. Myror har väl inga fingrar? Ska vi råna en diligensvagn? Ja. What's that? What? What's that? This is the eye of the falcon to find the venom. This is the feet of the weasel to catch it. This is the heart of the wolf to fight it. That's not the heart of the wolf. That's the buffalo nut. You sure? I'm sure that's the buffalo nut. Well, where'd you put it then? It's where I always put it. Where's that? Sometimes I wonder if your parents were donkeys. Well, I get confused all the time. You rearrange everything around here. You were born confused. This is the heart of the wolf. Whatever, big mouth. Buffalo nut.
Yahweh, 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 Snälla inte hudda. Okej, upp. Tassarna i luften! Släng ut alla era värdesaker! Just det, släng ut alla era värde! De kan ju inte slänga ut någonting om de har händerna i luften. Okej, skit i händerna! Och langa bara ut värdesakerna. Släng ut alltihopa! Och ta sen upp händerna i luften! Smart! Då blir det rätt ordning. Vad gör vi nu då? Hallå? Vad gör vi nu? Spelar ingen roll. Hur kunde du säga till henne att hon skulle vara borta hela natten? Jag vet, okej? Hon kanske har blivit uppkäkad av ekorrar. Peggy är borta. Vi har inga pengar och El Quejo kommer mörda oss. Det spelar ingen roll. Den här världen är ändå bättre utan dig och mig. Ja. Utan dig i alla fall. Peggy! Du lever! Var har du varit? Sätt fart. Vi ska fixa kläder. Kläder? Vad menar du? Vill ni råna banken sådär? Nej, det förstås. Kläder vore fint. Ja! Och en puffra eller två. Ah. Kom. Kom igen nu då! Hoppskutt. Jaha, ni behöver kläder. Jaha, och ni förväntar er förstås att jag ska sy dem. Ja, och snabbt ska det gå och snyggt ska de sitta också. Och kommer jag få betalt? Nej, det är inte mig. Varför betala en skräddare? Vi gillar ju att jobba gratis. Älskar det till och med. Så visst, det fixar jag gärna åt er. Kul, jättekul att ni valde just mig. Aj. Förlåt. Aj. Förlåt. Aj. Ska inte hända igen. Aj! Förlåt mig. Aj! Men vad gör jag? Det var inte
jättesnällt. Nej! Aj! Vi har inte gjort något. Ja, inget tjafs sa jag. Tina Jones. Vem mördade Abel? Det var El Quejo. Vem mördade Abel? El Quejo. Vem mördade Abel? Ta det lugnt, Bronco! Det var ju El Quejo. Doktorn, berätta vad vi vet. Vi genomsökte Miss Jones hem efter spår från El Quejo. Och vi hittade ingenting. Så vi genomsökte skogen runt omkring och där fann vi detta. Just det. Människor är veka, ja. Nåväl. Vän av ordning minns kanske att Tina sa att Abels finger blev avklippt och att han därefter samma natt blev skjuten i sängen, medan Tina låg bredvid och inte märkte någonting. Om man har undersökt det här fingret, vilket jag har, och dessutom vet vad man letar efter, vilket jag gör, så öppnar sig genast en mycket viktig fråga. Tina Jones, varför klipptes Abels finger av efter att han blev skjuten? Efter? Tina Jones. Vem dödade Abel? Det var jag. Men innan ni blev tokiga, lyssna på mig. Det var inte meningen. Men El Quejo då? Ja, El Quejo! El Quejo är en myt. Han finns inte. Vet du hur skraj jag har varit? Jag var så rädd så jag har sovit med en bössa i sängen. Och jag hade ett järnrör. Jag hade en kniv. Och jag hade strykjärn. Jag hade en orm! En orm? Bets inte. Jo, det gjorde den. Förlåt, det var en olycka, jag lovar. Jag var rädd att ni inte skulle förstå. Vad då förstå? Ni blir så tokiga när ni får far i någonting. Ni slutar att lyssna. Jag var rädd att ni skulle hänga mig innan jag hann berätta. Häng henne. Nej. Vi hänger ingen idag. Förlåt! Häng henne. Det här är inte rätt. Skjut dem! Hon är inte här! Där är hon! Stopp! Håll käft! Jag är sheriff! Och nu lyssnar ni väldigt noga på vad jag säger. Här ska inte hängas någonting! Är det förstått? Häng henne!
El Quejo finns. Så är vi inte skyldiga någon några pengar. Då behöver vi inte råna banken. Fast det kan vi väl göra ändå. För att det är kul. Ja, eller vad säger du Peggy? Vem är du? Mitt namn är El Quejo. Det är El Quejo! Är den här staden en sheriff? Japp. Det har den. Och om du är El Quejo så är du arresterad. Jag söker bröderna Humperdinck. Skjut inte. Vi ger oss. Ni har en skuld till mig. Men vi har inga pengar. Ni har till midnatt. Efter midnatt börjar fingrarnas klippas. Ja, då kan du börja klippa med en gång för vi har verkligen inga pengar. Nej, inga alls. Nej, vi... Jag tror jag såg ett mynt i morse. Var det då? Nej. Nej, det var något annat. Ja, okej. Vad då? Ja, någon annan rund sak. Det var en sån där... En knapp? Ja! Vid salonen. Vid midnatt. Med pengar. Utan problem. Som sagt, vi har inga pengar. Du kan börja klippa med en gång. Inte era. Hennes. Tre timmar kvar. Sen ryker fingrarna. Man kanske kan byta ett finger mot 2 tår. Jag vill ha kvar mina tår. Ja, men då fixar vi pengar. Vi har redan gått igenom allt. Men vi kanske har missat någonting. Råna banken. Tänk för dagen. Råna handlaren. Tänk för dagen. Råna Kate. För farligt. Gräva upp en skatt. Har ingen karta. Vinna på Lotto. Har ingen tur. Jobba! Har inget jobb. Jag har det! Jag har det! Ja. Håll i hatten. Vi kan ärva pengar! Har ingen släkt. Just det. Skit också. Det har inte jag heller. Va? Vet ni vad vargar jagar? Nej. I flock. Nu tänker du tokigt. Vad är det hon tänker? Det är inte bättre att fly. Jag är trött på att fly. Vad är det hon tänker? Hon tänker att anfall är bästa försvar. Försvar är väl bästa försvar? Ja, men hon tänker att vi ska skjuta El Quejo. Är hon tokig? Såg hon inte vad som hände med Bronco-bankiren? Fråga henne! Är du tokig? Såg du inte vad som hände med Bronco? Och bankiren! Han luktar sig till hotet! Jag har hört att han kan lukta sig till hot på flera kilometers håll. Ibland får man ta tjuren vid hornen. Vad är planen? Ja, vad ska vi göra?
El Quejo. Vi är här nu. Vi kan lämna Los Dólares vid dörren. Vi har inga Los Dólares med oss. Vi tänkte faktiskt utmana dig på en duell. Här ute på gatan. Duell. Varför inte här? Nej, men det är ju så fint väder ute och så. Här blir bra. Nej, vi skulle faktiskt föredra om vi gjorde det ute på gatan. Ja, jag vill gärna dö under stjärnorna. Ja, just det. Ni har en pistolero där ute. Nej. Nej. Vad skulle vi ha en skytt som skulle skjuta dig så fort du gick ut? Nej. Jag tar honom först. Och sen tar jag er. Nu är det min. Okej. Vamos. Vänta! Ja! Vi vill inte duellera. Nej. Men det vill jag. Titta! Skynda dig, du skjuter snart! Okej. Pratade om pengar. Vi har inga. Vi svär.
chans till. Vi har inga pengar! Du har inte fått dem direkt! Skulden måste betalas. Vi har bara våra kläder och våra liv. Får ni betala med dem? Kläderna? Skyldiga mig. Du är skyldig mig. För vad? För min syster. Hur gammal är du? 12. Vill du bli 13? När jag är 13 har maskarna käkat upp dig. Du vill inte skjuta mig. Jo, det vill jag. Du vet inte vad som händer om du skjuter mig. Jo, du dör. Om du dödar mig, dödar du dig själv. Ditt inre ruttnar. Se på mig. Min hjärta är redan död. Vill du bli som jag? Jag är redan som du. Hur luktar det? Är jag ett hot? Tack ska du ha. Jag kunde inte gjort det bättre själv. Är det du som är sheriff nu va? Är det det? Är det det? Är det det? Ja, det stämmer. Fru Hagmans hund har skitit utanför min butik. Ja, vill du göra en anmälan? En anmälan? Jag vill ha bort skiten! Det är vad jag vill! Ja, men det är ju bara till botten. Men det är ju fru Hagmans skit! Ja, men ibland är det enklare att ta tag i problemen själv. Det är faktiskt inte min skit! Nej, men kom då så går vi och skriver ett brev till fru Hagman. Ja, ett argt brev ska det vara, för nu är jag arg sheriffen. Jag är så arg så jag exploderar! Bara så du vet! Wow! $1000! Vad ska du göra med dem? Jag vill inte ha dem. Men du, då kan ju vi ta dem. Ja! Fatta hur mycket poker vi kan spela innan de där tar slut. Vi har en skuld att betala. Va? Peggy? Alltså, är det du nu igen? Är byxorna för korta? För tajta i magen för det kanske? Vet du vad? Det skiter jag i. Ja, visst. Ta min fjäder också bara. Varsågod. Ja, för all del, ta hatten också. Jag menar, den är ju bara min, eller hur? Vi byter. Jaha. Vad är det här för något? Jäklar vad mycket stålar! Vad ska du göra nu då? Lämna tillbaka hästen till Indiana. Kommer du hem till oss sen? Vi får se. Tror du hon klarar sig? Ja, det kommer hon göra. Tror du vi klarar oss? Peggy! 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 Ja! Ja! Peggy med dig! Ta tjuren vid hornen, få gamen på kornet. Sen så tar det turen upp runt Hornborgasjön. Om du vill ha något gjort, bit ihop och gör det fort. Inte hjälper gnäll och suck och pust och stön. Da-daj, daj, da-daj, daj, da-daj, da-daj, da-daj. Daj, da-daj, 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 daj, da-daj. Ta tjuren vid hornen, få gamen på kornet. Sen så tar det turen upp runt Hornborgasjön. Om du vill ha något gjort, bit ihop och gör det fort. Inte hjälper gnäll och suck och pust och stön. Raj, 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 raj.